Magnus Utvik, skrivarcoach, pedagog, författare, många olika genrer. Den här heter Långsamt rör vi oss genom varandra. En, vad ska man säga, en samling betraktelser om arbete, skrivande och drömmar, säger han själv. 21 april 2021 till exempel. Jag vet idag att pojken som lever inuti mig är rädd. Tystnaden i min kropp skrämmer honom. Den som står bredvid mig och lyssnar känner kraften. Här finns inget mörker. Här finns bara mörker. Allt och inget är förändrat efter snart 3 år i Strängnäs. Det förflutna lever i nuet. Det står så i våra drömmar. Men också framtiden lever i varje andetag. När jag sätter mig vid skrivbordet hör jag hur pojken andas.